Hejsan svejsan. Jag kanske låter lite konstigt för jag är typ förkyld. Men det är väl den där jävla tandläkarkärringen som har gett mig bakterier så jag kommer dö om en kort stund. Han har blivit smittad av en tandläkarkärring och han kommer dö. Och det här som alla ser nu är våran server. Oh. Ja. Vi har tjuvstart, alltså vi har inte filmat när vi har spelat på den, men nu får jag massa Skype. Det är bilar som flyger här igen. Får jag massa Skype med den här? Why? I don't know. Shit happens. Det är Keeper här. Eller han ramlar ner då. Ofta ramlar ner i det här hålet. Yes. God. Det är min cave här. Men alltså det här är våran, vad ska vi säga? Det är våran server för typ våra kompis som vi spelar på bara. Ja. Vi filmar ibland bara. Som den här gången, men vi kan visa runt lite vad vi har byggt. Skriv någon på Facebook, ska bara se om det är viktigt eller inte. Här är ju the cake, lika full som vanligt. Någon skrev hej, men jag känner mig dålig med dissa, men jag får lov att lissa. Yes. Kan skriva sen va? Yay! Okej. Okay. Let's show them around what we have built so far. Vi kan börja här med mitt home. Jag har byggt en grej som du inte heller har sett. Nej. So let's go inside. Det är inte klart på långa vägar, men här nere. En creeper utanför huset. Det är två stycken. Oh my god. Oh, ska vi ta dem? Ska vi? Ja, come on. Come on, dude. Och det här, vi går till det där lilla oklara huset sen. Oh no! Oh my god! Oh. You made it, I think. I killed him. Oh, the creeper is standing right there. I'm gonna kill him. No. Did you kill him? Let him be forever alone. I'm going to fuck him up. Bang. No, I want to kill that motherfucker. Let's run away. It's not worth it. I killed him. Come on. Let's go. Let's go inside. Take a cup of tea. Jag kommer. Chilla. Okay, come on. Here we go. Chop chop. Thank you. Okej, nu går vi ner. Här är bara ett chillrum. Där sover jag. Det är mitt sovrum. Det var ett chillrum. Och det här är min favoritdel. The farm. Oj. Kolla. Det här har jag sett. Har du? Du går! Nej! Du får inte gå på dem där. Det visste jag inte om. Förlåt. Bara för det får du äta det här spider-eyet. Nej, säkert inte. Men nu kan jag gå här. Nej, ja men gå inte där. Fuck you. Där är min chest. Jag måste fixa det. Vad har man det där till då? Man farmar. Nu måste jag fixa det där för jag... Jag ska förstöra ditt hus. Nej. Så, ah, ja. Ja, ah, let's go. Och yeah. Det är fett coolt här med glas överallt. Took me forever. Took forever. Yeah, jag tänkte säga något men jag glömde bort. Vad fan, gick du upp? Ja, ah, vi går till ditt hus. Eller vi går till min granne här. Det är våran polare. Ska vi se hans Johan Hjelm. Ja, Johan. Jag tror han heter Death Angel 1658 eller något sånt där jobbigt namn. Ja. Oh. Men... Ja, han köpte Minecraft igår, så här är hans hus. Nej! Och där nej, rökte hans hus bort. Fan, illa. Fy fan. Oh. Vänta, vi lagar det här. Han kommer aldrig märka. Vi lagar det. Kändes vi förstörde allt. Nej, ta det lugnt. Vi lagar det här. Han kommer aldrig märka något. Vi förstörde allt. We didn't do anything wrong. Så. Och jag börjar gråta på riktigt när jag låtsas. Like it never happened. Har du en pickaxe eller? Va? Är det vång? Jag lagar det här. Alltså jag fick värsta sorgliga musiken. Åh nej. Men varför det ska lägga en till planka på hans tak? Vi bygger klart hans tak. Jag har inget bättre. Jag har massa. Vi gör sådär, det räcker. Han märker nog inget. Varför har jag gjort en trappsteg här? Eller? Jag vet inte. Det är Johans verk. He'll never notice. Och där har vi mitt inte så överdrivna hus, eller tempel. Kolla, det ser ut som ett tempel. En till creeper, fan. Gud, hur mycket creepers det är. Kill him! Oj, shit. Och där borta är typ världens... Oj, finaste ställe med vattenfallet och grejer. Oh! Det suger. Men där kommer. Fuck you. Jag trodde han dog. I hate this game. Ja, just jag spanar min säng. I din säng spanar jag. What the? Ja, vänta, då kommer jag upp då. Där var din kyckling förresten. Men vi kan gå ner då. Ja, men jag måste hämta mina grejer. Okej. Okay. Åh nej, hela världen förstördes här.
Det får du fixa. Ja, det är klart. Jag ska fixa allt. Är bra det. Men, ja, vänta. Vad var det mer vi skulle säga? Ja, om ni inte har slutat kolla på den här filmen, så nu säger vi hur man kan få spela på den här med oss. Ja. Man, vad sa vi? Att man får skicka ett meddelande till mig då, kanalen. Och ja. Skriva varför just du ska få spela på den, typ. Så accepterar vi... Alltså, det är som en ansökan, typ. Ja. Sen säger vi, skickar vi ett meddelande om du blir accepterad eller inte. Ja, precis. Så är det. Men, that's how it is. Epic Temple, eller? Mm, faktiskt. Ja, det är snyggt. Episkt. Let's go downstairs. Yes. Welcome, buddies. Thank Stäng you. Dörren efter er. Kycklingen kan rymma. Kycklingen Oscar. Han har blivit stor. Jag vet. Han är mycket sötare när han var liten. Oh. Där är han. Han är i sin lilla... Oscar! Hey Oscar! Hej Oscar! Puss. Nej. Puss, Oscar! Oh. Shit. Han gillar sitt place där, alltså... Oh. Han hoppar runt där överallt. Han försöker flyga. Sop. Ah, han flyger. Ingen Shit. Ett ägg! Jag kan få till. Let's försöka, ja. Nej. Damn! Dang it! Han vill grillas. Du, nej, jag bara kolla att det var för pinsamma grejer, det är typ dåligt. Wooden shovel. Det här är vi trä i och för sig. Ja. Men det är så fett nice där nere. Ja. Då går vi till, vänta, jag ska bara kolla Skype med den. Okej. Då går vi till, där är mina grejer också. Nej, de har bara... Men du, jag måste bara skriva till någon här som verkar vara lite ledsen. Hej. Do it. Så. Oj. Do it. I'm not stopping you. Så. Eller bara, jag får pausa ibland. Och säga, skriva. Cause I care. Nu skrev hon igen. Va fan, jag kan ta mellanrum. Står där du då, så går jag och kollar. Gör så. Ja, här är våran, här är Edenbornes hus. Han är en av OP, alltså han är operator typ. En av admins. Alltså, vi är tre stycken som bestämmer. Det är främst jag, men alltså han är en av dem. Och The Cake, han får inte vara med. Vadå, vad sa du nu? Jag skojar. I'm kidding. Jag sa att du inte var, liksom fick vara med och bestämma. Och han har också en form här. Fast min är mycket mer imponerande. I have to say. Jag orkar inte lämna det med farm, så jag... Nej, det är inget för dig. Det är inget för dig. Man får inte gå på det där, kommer jag på. Du gör det alltid. Nej, men jag gjorde det inte. Du kan croucha, alltså, du vet. Men inte gå på det bara. Kan man croucha på det? Mm, det kan du. Om jag hade croucha på ditt, då hade det inte hänt något. Croucha. Nej, bara du såhär lutar dig framåt så är det lugnt. Okej. Okay. Ska hoppa i den. Ska putta ner den. Oj. Oh my god. Nej, du får inte slå mig. I kill you. Oh, en vattenfalls grej. Jag tog också den vägen. Vad är med vi? Aj. Det trädet sprängdes. Kolla, nu jag buggar fast. Eller jag har... Hur det står där och hoppar. Ja. Ja, men alltså det här är typ bara en liten kortfilm, eller kort. Ja, men bara för att berätta hur vad det här servern är för något. Ja. Och vi filmar inte allt, nu joinar jag den banan, han som vi var med nyss. Men vi filmar liksom inte allt som vi gör på den här servern, utan vi bara spelar på vad den. Vad gör du? Sometimes. Sometimes we... Åh, fy fan, jag låter mig en häxa. Ja, det gör du. Helvete. Jag kommer dö. Jävla häxa. Jag kan ju en potion till dig. Nej. Jag klarar mig. Okej. Okay. Jävla snö. Det är fullt med snö ute. Kolla, jag var den enda som var smart nog att bygga hus här. Eller jag och Johan. Vi snön. På snön, ja. Det är mycket kolla, finare. Kolla, vi lever en helt... Jag ser som en alp. när det regnar vid er snö är det här, så det är jättechill för oss. Och där är jag den bara. Det ser ut som att vi är värsta alverna, typ. Ja. Borde. Det var därför träden passade så bra. Få
faktiskt. Och där man ser dimman borta vid träderna. Ja, det är ganska coolt. Men har du bakom dig då, då ingenting, va? Jo, det är berg. Jo, bara massa snö så långt man kan se. Men det är rätt chill med. Åh, pilbåg. Eller vad säger jag? Åh, jag låter snäll. Häxa. Nej. Gnom. Kolla. Det var en... Vad då? Trädet. Nej. Jag tar ner. Ja, men vi slutar rekorden nu och vi kommer fortsätta spela och sen filmar vi kanske någon gång sen. Ja, kom ihåg det här med att ansöka. Ja, skriv en kommentar, eller vad säger jag? Lämna ett meddelande, ett privat meddelande tror jag det heter. Jag är inte så säker, men om ni vill ansöka till att spela på servern så får ni skicka ett meddelande. Ja. Det var allt. Det var allt för oss. Ha det så bra, grabbs. Hej då. Peace off.